Jag är i Budapest. Jag har Donau i ryggen. Jag är i gulaschens och langostens huvudstad. Jag är peppad. Det och mer streetfood ska vi käka nu. Jag är framme vid min första anhalt. Självklart blir det langos. Vi är i Budapest. Sparar vi desserten här. Jag har tagit in deras klassiska Hungarian lango. Gräddfil, ost, lök och bacon. Ser jättefint ut. Första gången jag äter i Ungern. Så jag har höga förhoppningar. Det här är från det här. Det första som slår mig är att den är ganska otymplig att äta. Jag har ett litet hack jag skulle vilja göra, men jag vågar inte för att de kanske blir arga om jag bryter mot en tradition. Men det är ju bara... Och sen... Men det gör vi inte, för att vi ska vara true to the tradition. Degen, sjukt bra. Fluffig, frasig. Lagom smörig. Löken, jättegod. Fräsch med lite gräddfil mitt i allting för att runda av och lugna bacon, ost. Och... Den är ganska flottig, så att det är bra med någonting fräscht. Nu gjorde jag så att jag körde mitt lilla hack ändå. Kanske bröt mot någon lag eller regel, men det spelar ingen roll för att det här var ett överlägset sätt att äta den här på. Kolla! Huvudrätten avklarad. Main course. Det är dags för dessert. Let's go! Det är ju någonting med varm Nutella. Det händer ju någonting. Det är barndomsminnen. Det funkar bara. Du kan lägga det på bröd, du kan äta det på någon sked. Jag vet inte, det är gott. Det är svårt att faila när du har en varm Nutella på någonting. Du kan äta det på en plastbricka, det skulle vara gott liksom. Med det sagt, det kanske inte är min favorit langos. Det kan vara nice, men det blir lite too much. Oj, oj, oj. Thank you. All right. Jag sitter på Artisan Bakery, mitt i hjärtat av Budapest. Ett hantverksbageri som är kända för sina croque madames. Jag väntar på min madame och jag såg att de hade pizzor. Så då tog jag en medan jag väntade. Jävligt schysst pizza. Den här pizzan hade grymt fräscha smaker. Du har en skön pesto, du har soltorkad tomat, du har oliver, rucola, grillad paprika. En riktig smakbomb faktiskt. Väldigt fräsch. Klagomål? Ja, den är för tjock. Det är way too much bread och för lite toppings. Ah, nice. Nu har jag äntligen fått in min croque madame. Croque monsieur med ett stekt ägg på svenska. Jättefint presenterad. Ser ljuvlig ut. Myspys. Den här croque madamen var god. Jag gillar att du hade en riktigt bra salthalt i köttet. Bra smak i osten. Ägget var krämigt och gott. Brödet var lite geggig i händerna. Men smakerna sitter. Den är snyggt presenterad och den var bra. Det var den. Det ska jag väl säga. Pizzan är sänkt, croque madamen är sänkt. Men du kan inte komma in till ett hantverksbageri och inte käka en bulle. Här har vi någon form av kardemummabulle med massor med bär på. Björnbär är by the way en toppfavorit hos mig. Jag älskar det sedan jag var liten. Så jag ser fram emot att björna mig i den här. Jag tycker att björnbären var stjärnan i den här lilla bakelsen. Den var väl bakad och fluffig och god, men den smakar inte så mycket. Lite besviken, om jag ska vara helt ärlig.
Med det sagt, väl värt ett försök om ni vill ha en bra fika i Budapest. Jag har landat på Edys, ett ställe som har franska tacos. Jag har aldrig hört något liknande, jag har aldrig provat det. Jag har höga förväntningar. Thank you very much. Thank you. Jag har en French taco här. Jag har ingen aning om vad som är tacoaktigt med den här. Däremot så ser det franska i det. Det ser väldigt gott ut. Man får välja själv vad man vill ha. Så jag har kört biff, stark sås, tomat, lök och det är pommes i den här. Men jag kryssar inte i pommes. Men let's give it a go. Den här smakade mycket bättre än vad jag trodde. Jag dömde ut den lite för att det inte var en taco. Och det är ingen taco så de borde inte kalla det French taco. Men däremot så var det en skön wrap. God biff, bra sås. Schysst hetta. Pommen förstörde inte, vilket jag trodde jag skulle göra. Lite liten i size kanske, men god. Jag är ute och botaniserar här på Budapests gator. Såg precis ett ställe som har pizza al taglio. Det betyder att jag går in och tar ett par slicer. Jag brukar inte vara ett fan av vita pizzor. Det ska jag väl erkänna. Men den här fick mig att bli intresserad. Det är en pizza med zucchini, en pesto, oliver och ansjovis. Så jag tänkte att det lät som en bra kombo. Det här vill jag prova. Det här var en god pizza bianchi. Den smakade riktigt autentiskt italienskt. Zucchinin var god. Ansjovisen tog inte över. Oliverna går bra, umami och sälta. Bättre än vad jag trodde, så jag är glad att jag tog in den faktiskt. Jag är kanske lite övervunnen nu till vita pizza-teamet. Alright, nästa. Tomatsås, någon form av skinka, mozzarella, olivolja och örter. Let's go! Inte den typiska romerska varianten på deg, utan väldigt liksom fluffig, nästan som ett spanskt kristallbröd. Tryffeloljan här förstörde lite för mig. Jag tycker att tryffelolja överlag kan vara ganska sliskig. Vände sig lite i mun nästan utan att låta sådär, men bra tomatsås, skinkan var god. Skön slice. Allt är skit. Nej, det är tvärtom. Allt är fantastiskt. Livet är fantastiskt. Ser en snurrande skönhet i fönstret här. Köttstrippstång. Resans första kebab. Kyckling, rödkål, sallad, lök, vitlökssås och jag bad dem om spicy sås. Let's go! Jag kan säga direkt en tugga in bara. Brödet smakar gas. Det är sönderbränt. Det ser bra ut när de drar det mot grillen sådär, men det är inte så smart. Vad ska jag säga om den här? Okej, inte mycket mer än så. Brödet var bränt, torrt, kycklingen smakade inte så mycket. Fräscha grönsaker, älskar att löken var tjock, crunchy. Chilisåsen hade skön hetta men inte så bra smak. All in all, funkar väl, men ingenting jag skulle komma tillbaka till. Jag går vidare.
Jag har tagit mig till Ghetto Gulyás. Enligt utsago den bästa gulaschen i Budapest. Då var vi här. Då har den landat, gulaschen. De flesta vet vad en gulasch är, men för er som inte vet så är det en gryta som härstammar från Ungern. Där du har potatis, morötter och kött. Så nu ska vi se om det är en bra gulasch eller inte. Hur var den här då? Bra. Köttet, bra textur, smakerna satt. Den var tillräckligt salt, djup i själva smaken. Kunde vilja ha haft lite större bitar av potatisarna och morötterna för att de försvann lite och hade ingen riktig textur. Helt klart en god gulasch och väl värt ett besök om ni är i Budapest. Där är det. Äntligen. Det här stället ska vara typ det bästa i Budapest när det gäller street food. Jag är peppad. Nu kör vi. Jäkligt sällan jag beställer en soppa när jag är ute och spottar, men det här stället här ska vara i princip det bästa i Budapest, så att jag är väldigt nyfiken. Det här är då en majsbas med kokosmjölk och curry. Färgen är helt sprakande, så det ska bli intressant att se hur den här smakar. Det var en jävligt god soppa. Man känner kokosflingorna. De sa kokosmjölk, men det är som att de har haft i liksom riven kokos. Jättegott, bra, ger lite textur också. Curryn finns där, subtilt. Pansälta. Bra smak. Det kunde varit lite starkare eftersom den verkar vara lite thai-inspirerad ändå, men det går inte att klaga på den här. Jag har fått in min baguette här med pulled pork, deras barbecue-variant. Måste säga att det första som slår mig är att den är väldigt petit och att den har gått av. Men det kanske bara underlättar för mig att käka. Ja, det ser jävligt bra ut, måste jag säga. Det är ost, det är pulled pork, det är rödkål, jag ser morötter och baguette. Nu vet vi vad den innehåller och så bara se hur den smakar. Ett gäng tuggar in, konstaterar jag att det är ett gott frösigt bröd. Bra baguette. Pulled porken, ganska medioker. Rödkålen, schysst. Barbecue-såsen, okej. Osten var trevlig. Det här var en god baguette, det är inget snack om saken. Någon håll käften-grej och att någon ska stå kö för den här, det vill jag inte påstå. Med det sagt, går ni förbi här, in och käka. Soppan var grym, den ska ni ta. Man kanske inte tänker på ramen när man är i Budapest, men jag såg det här stället och det ser autentiskt ut. Och min ramen crave gjorde sig påmind. Jag har nu fått in min ramen. Jag ska vara ärlig, vid en första anblick ser det inte så bra ut. Buljongen är kristallklar. Det brukar vara bra i vissa fall, men inte när man pratar ramen. Jag tror att den här är sådär, men jag ska inte döma. Vi testar. Så här är det. Det här kommer inte bli nådigt. Det är den sämsta ramen jag ätit i hela mitt liv. Alla kategorier. Allt var dåligt. Jag gillar inte såga i onödan. Men det här var total katastrof. Nudlarna smakar ingenting. Buljongen tänkte liksom en knorrtablett blandat med vatten. Till och med ägget var överkokt. Nu kan man faila med ägget. Fläsket, sladdrigt, morötter. Nej, det var inte bra bara. Om ni är i Budapest, kom inte hit. Jag brukar inte vara så hård, men här är det svårt att inte vara. Det här var inte bra någonstans. Det var jättedåligt på alla plan.
någonting jag älskar så är det pickles. Här har jag någon pickles-kyl / buffé. Det här är himlen för mig. Jag tar den största jävla gurkan jag hittar här. Fan vad gott det här ser ut alltså. Lilla snacket. Här har vi rödkål. En pastagratäng av något slag som ser ganska geggig ut. Halvskeptisk. Mashed potatoes, potatismos. Krispig griskind. En mastig klicksenap och en leverkorv. Vi kör. Det var gott, men de tar ut varandra lite. Alltså vitkål eller surkål, vad du kallar det, är fantastiskt för sig. Pickles är magiskt för sig. Kanske inte ska... Det kanske inte är en bra fusion. De kanske bara ska vara på sin kant och glänsa. Vi fick på den här pastan. För att det är en geggig pasta. Comfort food. Lite man var liten och mosade sönder spagettin och mixade ihop allting. Hade en italienare käkat det här skulle de förmodligen bli ganska arga. Fan, nu har jag väntat länge nog. Jag är nyfiken på den här leverkorven. Jag måste säga att jag gillar den här leverkorven. Jag har käkat blodkorv tidigare. Och det har de också här, men jag var nyfiken på leverkorven och den var jättegod. Len och fin och mild. Du känner inte alls att det är inälvsmak på något, utan det smakar riktigt köttigt och bra på ett grymt sätt. Sjukt nice korv. Jag käkar lite potatismos här mellan korven och grisen som jag ska på nu. Gött mos, säger de va? Det var gott. Kommer det lite om rotmos. Det är nog inte bara potatis, det ser man på färgen också. Lite åt orange hållet. Säkert någon kålrot eller någon morot i det här, men det var bra. Inget snack. Gött mos. Jag ger mig på grisen. Det här skalet var hårt och krispigt som det ska vara. Ganska svårforcerat skinn, vilket är en bra grej för sig. Ska det vara krispigt ska det vara krispigt. Det här var ju jäkligt krispigt. Nog snackat. Nu grisar vi. Torrt. Och bra smak, men det var... Och texturen var okej, men det var för torrt. Det var ganska mycket käk så jag ska inte bli långrandig och dra massor med det här och så. Kom hit. Gå loss i picklesbaren. Ta in leverkorven. Ta även in deras blodkorv, för jag vet att den är bra. Massor med senap. Lite gött mos på det. Ni är klara. Kör hårt. Jag har tagit mig till Caravan, eller Caravan, jag vet inte hur man uttalar det. Budapests bästa, mest hippa street food market. Massor med sköna ställen, sägs det. Vi går in, testar. Jävligt mycket folk på liten yta. Första stoppet inne på Caravan. Här är min comeback fried chicken sandwich. Den ser jävligt bra ut. Grabbarna verkar vara lite hardcore. De har koll på läget känns som. Nu kör vi. Den var god, men den var inte wow. Det är som en lyxig KFC fried chicken burger. Kycklingen, den är frasig, har bra yta och textur, men den är torr och lite tunn också. Tomaterna är för tjocka, kylskåpskalla, bryter av för mycket. Comeback-dressingen, god, lite för söt. Brödet, fluffigt, aningen torrt. Inget dåligt, men heller inget wow. Det här är första gången in my life jag ser en langosburgare. WTF. Vad händer?
Jag är skitnyfiken på att se hur den här, om det här funkar liksom. Det här är ju en fusion som känns otillåten, men jag är hypad. Det är fan hype. Jag vill såga den här, men jag kan inte för att den är inte dålig. Köttbucken var lite kompakt i texturen, kunde behövt lite mer salt. Langosbrödet var skitbra, fluffigt och frasigt. Det kanske inte är den bästa burgaren jag käkat, men det är en av de mest ovanliga. Och med det sagt så är ni här, prova, det är en häftig kombo. Thank you sir, thank you. Ja, de är ihåliga. Jag har en Kurtus Kolac här. En transylvansk gammal dessert. Så Dracula har typ godkänt den här. Även om den ryker så ska den in i käften. Så... Det här smakar grillad, krispig, frasig kanelbulle med en hint av syra. Ni hör ju, det här är bra grejer. Det är gott. Och precis som greve Dracula skulle ha sagt, den här är huggtandsvärdig alla dagar i veckan. Budapest, det har varit fantastiskt. Den här kvällen lider mot sitt slut. Jag har ätit mycket mer än jag brukar göra på en dag. Jag känner mig tjock. För mig är det dags att be mig till hotellet. Imorgon är det en ny dag och ett nytt resmål. God natt!